Mats Kinnvall är chefekonom på Teknikföretagen. Mats, nu pratas det mycket om inflation. Är det inflation och hur ser läget ut? Ja, inflation på så vis att priserna, konsumentpriser men framförallt producentpriser, råvarupriser och insatsvarupriser har ju studsat upp kraftigt jämfört med de väldigt lågt nedpressade nivåerna för ett år sedan. Så på så vis så har vi lämnat en period med väldigt låg inflation och nu har vi haft högre inflation under några månader. Finns det risker för att inflationen biter sig kvar, tror du? Risker finns ju alltid, men jag skulle säga att de riskerna är relativt små. Skälet till den här stora studsen uppåt i många priser, råvarupriser och insatsvarupriser på sista tiden, det är att ha uppstått flaskhalsar inom ett antal varugrupper och vi har haft stigande fraktkostnader och så. Det är mer av tillfällig karaktär skulle jag säga. Det kommer så småningom att lösas upp. Vad kännetecknar egentligen en inflation som liksom biter sig fast? Vad måste till då egentligen? Ja, alltså om de här råvarupris- och insatsvaruprisuppgångarna, om de ska skapa en period med långvarig och högre inflation, då krävs det att löner och priser börjar jaga varandra så att vi får arbetsmarknaden reagerar på och lönerna börjar ta fart när arbetstagarna ska kompensera sig för stigande löner. Vi har ett tryck i arbetsmarknaden som gör att det finns förutsättningar för att höja lönerna. Företagen börjar vältra över det på prisnivån. Och så biter det här sig fast och så kommer inflationsförväntningarna så småningom också att anpassa sig till den stigande inflationen. Då åker man upp så att säga på en högre nivå, en högre ökningstakt i genomsnitt. Och det var det som hände under 70-talet efter oljeprischockerna kan man säga. Men där ser du inte att vi är vid ett liknande skede nu? Nej, det gör jag inte. Som sagt, jag skulle säga att det krävs två förutsättningar för det här. Dels att man har ett väldigt högt resursutnyttjande, ett ansträngt resursutnyttjande i ekonomin. Och då brukar vi tala om arbetsmarknaden. Det ska vara ett väldigt högt tryck på arbetsmarknaden. Det är fortfarande så att miljontals jobb har försvunnit och ännu inte återställts efter coronakrisen. Arbetslösheten är hög i många länder så det finns inget allmänt tryck uppåt på inflation och löner den vägen. Och förväntningarna, förtroendet för centralbankerna är fortfarande högt och centralbankerna är fortfarande väldigt inriktade på att hålla inflationen i schack. Så jag tror inte att vi ska gå in i en process där löner och priser jagar varandra och jagar upp inflationsförväntningarna. Känns väldigt osannolikt i det här läget. Tack.